Mitt under pågående nyhetssändning dök ett lite udda inslag upp i bakgrunden på TV4 News förmiddagssändning. I 10 minuter rullade en porrfilm bakom nyhetsankaret. Så jag hade gått upp på morgonen runt 9:15 och slog jag på TV:n helt enkelt, skulle kolla på nyheten som vanligt. Och sen så såg jag då att de höll på med ett inslag om Al-Assads tal och då. Och då så bara såg jag det bakgrunden bakom nyhetsankaren då helt enkelt att som, ja, där var det någonting ja, som inte normalt som pågick helt enkelt. Och vad tänkte du då? Nej, jag tänkte inte något särskilt. Jag tänkte väl först att, alltså jag förstod ju att det var en miss. Min första tanke var ju självklart att det var någon arg nyhetstekniker som lämnat kvar innan han fick sparken. Men jag tyckte bara det var en kul grej och självklart misstag från TV4 liksom. Andreas Haglin, som är redaktionschef för TV4 News, bekräftar att det visats någon form av erotisk film i bakgrunden under sändningen och meddelar att det hela var ett misstag. Så fort det upptäcktes så stängdes filmen av och detta ska enligt honom inte få hända igen.